då ska vi stänga dörren här och hälsa alla hjärtligt välkomna till dagens SNS-seminarium. Mitt namn är Mia Horn af Rantzien och jag är vd här på SNS. Och idag på den internationella kvinnodagen så lyfter vi fram forskning som belyser relationen mellan nordisk familjepolitik och jämställdhet på arbetsmarknaden. Och som ni kanske flera av er känner till så har vi ett forskningsprogram SNS, på SNS här som heter Framtidens kompetensförsörjning. Och det här är en viktig fråga inom ramen för det forskningsprogrammet. Och dagens seminarium är som säger då också en del av det forskningsprogrammet. Och bara kort, syftet där är att belysa Sveriges möjligheter och utmaningar när det gäller framtidens kompetensförsörjning utifrån globaliseringen, demografiska förändringar, urbaniseringen och teknikutvecklingen. Och målet som i alla SNS-program, forskningsprogram, det är ju att bidra med ny kunskap men också nya förslag till politik och till andra typer av åtgärder inom olika politikområden, vilket vi hoppas kunna göra de närmsta 2 åren. Och det här baserar sig ofta på vetenskapliga studier men också då i samband med konferenser som idag där vi får inblickar från olika samhällsaktörer och från näringsliv och företag. Så till dagens seminarium. Jämställdhet på arbetsmarknaden är ju en central fråga när det gäller framtidens kompetensförsörjning. Den kvinnliga sysselsättningen i Norden, den är hög. Samtidigt som de nordiska länderna ligger efter när det gäller kvinnor på höga poster och kvinnliga chefer. Och då är frågan, den fråga som ska belysas idag, vilken roll spelar familjepolitiken bakom detta? Och den frågan analyseras också i den SNS-analys som jag hoppas ni har fått idag, som ligger annars ligger att ta det här utanför, som heter Nordisk familjepolitik och jämställdhet på arbetsmarknaden. Och vi ska få den presenterad här idag av Katrin Wellesen-Löken. Välkommen. Professor i nationalekonomi vid universitetet i Bergen. Och medförfattaren Julian Wedeler Jonsson. Fil doktor i nationalekonomi vid universitetet i Bergen också. Och de kommer då att presentera sin rapport. Och vi är väldigt glada att då också få kommentarer från barn, äldre och jämställdhetsminister Åsa Regnér. Du är varmt välkommen. Och också Fredrik Hillelsson, vd för Novare Human Capital. Och Sineva Ribeiro, välkommen, ordförande för Vårdförbundet. Och ni kommer att medverka i ett panelsamtal. Och hela övningen kommer att ledas av Åsa Julin, ekonomijournalist. Och bara en praktisk sak som jag kanske Åsa också säger, men om ni vill twittra så syns det väldigt, väldigt tunt här vilken hashtag ni ska använda, SNS-kunskap. Med det, Åsa, välkommen upp. Stort tack. Ja, varmt välkomna allesammans ska jag också säga. Jag heter alltså Åsa Julin. Jag är frilansjournalist och moderator. Har jobbat under många år på TV4-nyheterna som programledare. Och jobbar också tidigare på Sveriges Radio och Sveriges Television bland annat. Och är väldigt glad för att vara här. Jag brukar moderera seminarier då och då på SNS. Vi har ju som sagt en väldigt intressant eftermiddag framför oss. Jag ser fram emot det här väldigt mycket. Det här är något som berör oss alla, inte minst eftersom det är både en stor samhällsfråga men också något som är viktigt för oss privat. Det privata är politiskt, sa man en gång i tiden, och det kanske fortfarande stämmer. Vi hoppas att ni kommer delta i diskussionen. Vi kommer försöka få mycket tid för publikfrågor. Och då är det bara att vifta med handen. Ska jag försöka få fram en mikrofon till er. Det är viktigt att ni pratar i mikrofonen och presenterar er med namn och var ni kommer ifrån. Inte minst eftersom det här seminariet kommer att filmas och läggas ut på SNS hemsida. Och precis som Mia sa så går det också bra att twittra hashtag SNS-kunskap. Men jag tycker att vi drar igång det här på en gång. Det finns ingenting att vänta på. Vi inleder med att höra slutsatserna i den här rapporten. Och presentationen här kommer ske på engelska. Men sen kommer vi att diskutera det hela på svenska. Och det är då Julian Wedeler Jonsson som ska presentera den här rapporten. Jag tycker vi ger honom en varm applåd.
Now it should be on. Yes. So thank you. It's going to be on in English. That's often bad. I feel we should understand each other as Nordic brothers, but often the harsh reality is we don't. So we'll do the questions in Norwegian and Swedish, but the presentation will be in English. And thank you to SNS for inviting us to doing the report and also for inviting us to presenting it here. So let me just start by saying that this is a research report. It's not a political statement. It's not a political platform or analysis. So this is on the relationship between Nordic family policies and gender equality. So, and also about what are the remaining gender gaps in the Nordic countries and how can we close them. So if we want the family policies to be about other things, or we feel that other things are important in the political landscape, that's something we decide as voters and politicians. So this is a report on what do we know about what works, what doesn't work, and what do we know about the relationship. So we often talk about the Nordic model, and we've been discussing at lunch that it's very interesting to see and compare Nordic countries because we have a lot of similarities and we have some differences as well. But one of the key similarities between the Nordic countries and family policies is that we have very high and generous family policies. We spend more on family policies than all other countries in the world. And we also have a very high degree of gender equality, at least when we measure it in women's employment. So in terms of women's employment rates, we have come very far in the Nordic countries. And as I said, this report is about two questions. The first is, what do we know about the relationship between family policies and gender equalities? What is the effect of each separate Nordic family policy in increasing or decreasing gender equality at the labour market? And we're going to talk about gender equality in the labour market mostly as employment. So gender equality in the labour market could mean a lot of things. You know, we have the same opportunities instead of the same outcomes, but that's often very hard to measure. So that's one reason why we don't look so much at that. And also, policymakers have been very interested in equality in outcomes. So we are interested in employment rates. And then the second question is, what are the remaining gender gaps in the Nordic countries? Because if we want to do something to increase gender equality, we should start by learning where are the remaining gaps. That's maybe where we should focus our attention. And then we speculate on how might we close them? How can we use research and things we know to try to suggest policies that could close the remaining gender gaps? So family policies are important for gender equality. And why? Because of traditional gender roles. So this relates both the biological differences between men and women in giving birth, breastfeeding, and so forth, but also to norms and culture that increase the degree of specialization in the household. So in the olden days, women tended to specialize in the home, taking care of the kids, doing other household activities, while men specialized in the labor market. So we know that this has changed, but we still have a high degree of specialization in society, which is mainly related to childcare. So the main reason and maybe driver of specialization between couples is childcare. So let us look at the Swedish working paper. So it's absolutely vital that we cannot understand the gender gaps unless we consider family. So this is the wage gap between husband and wife in Swedish families, all Swedish families. This is based on registered data on the population before and after they have kids. So we see that even before, in the years before they have kids, there's a gender gap. But then something drastic happens in the year they have a kid. The gender gap in wages more than doubles, and it stays like that for the 15 years that they follow them. So kids come into play, and they dramatically change the career of men and women. A small effect on men, but nothing compared to what happens to women. So if we want to understand gender equality in the labor market, we should think about children. That's the clear message from this picture. And family policies can change this. Family policies can change this gender gap. And it's important to separate between those policies that promote home care and those that promote childcare by someone else than the mother. So policies that promote home care by making the mother spend more time at home with the kids could potentially increase or
gender inequality. So they could increase the family gap. If we make women specialize more at home, that could lead to higher degree of specializations also in the long run and could increase the family gap. While some policies like childcare or the daddy quota are trying to make someone else than the mother take care of the kids, which should, in theory at least, decrease inequalities in the labor market because it would lead to less specialization at the home, in the household. And increasing gender equality is not just important for researchers, it's always been an important part of family policies in the Nordic countries. So all Nordic countries have used family policies as a tool to increase female employment. There are also important other goals of family policies, which we will not discuss today. So if we want to make a good suggestion for future family policies, we should also consider the other goals of family policies, which is one, to increase fertility rates. That's always been an important goal of family policies. And also child welfare. So we want the children to grow up and have a happy life and also do well in life afterwards. So those are two important aspects of family policies. Keep those in mind, and I won't discuss these further on. And the key policies that the Nordic countries share is a very generous and long parental leave, also cash for care, what is called vårdnadsbidrag in Sweden, and subsidized childcare. Those are the two main policies. And we could see that one of those policies, the parental leave and cash for care, could increase specialization, while subsidized childcare should, in theory, decrease specialization in the household. So let's try to answer question one. And we're going to focus on economics research. So this is research that tried to separate correlation from causality. So there's a lot wide research literature on this, and we're focusing on some of these papers, those that try to focus on, can we separate out the causal effect of one family policy on gender equality. So we start by those that in theory should increase specialization in the household. What do we know about those? Parental leave and cash for care. So all the Nordic countries have a very long period of either parental leave or cash for care. And we see that Finland is the outlier because Finland also has a very long cash for care period. And then Norway has a very long also because we have a cash for care program. And then Sweden follows, and then Germany. And we see that the Nordic countries are not that far above the OECD average any longer. So we used to be forerunners in having the longest parental leaves. And then a lot of the Eastern European economies were worried about low fertility rates and started increasing their parental leaves drastically. What this hides is that there's a big difference in terms of replacement rates. So in the Nordic countries, we get replaced quite a big degree of our wages when we go on parental leave. That is not the case for most other countries. And then most parental leave is optional. So it could be taken by either the father or the mother. But what we know is that if there is a joint parental leave, the mother will end up taking it. You have to make it a quota for the fathers, for them actually taking up parental leave. So after this figure was made, there's been some changes. So Sweden increased to 3 months their paternity leave quotas. Norway have reduced theirs to 12. And what happened in Norway, of course, when they reduced it, is that daddy stopped taking 14 weeks and started taking 12 weeks instead. So it's pretty clear that if you want fathers to take more leave, you need to have a quota. But here also, the OECD average has increased a lot. But at the same time, not everybody in all countries take up paternity leave. So in Denmark, 80% of fathers take up paternity leave. And in Japan, less than 1% of men take up their paternity quota. So it is also, it seems that it's not just about making it a law or making it a rule or a subsidy. It's also about the culture and norms in each country. So when we combine that we have long parental leaves, long cash for care programs, and high replacement rates, we get that no other countries in the world spend more on parental leave and cash for care per child than we do in the Nordic countries. So it's not something you could ignore. This is an important cost to society. So that's why we want to analyze, are they working?
we should always be interested in evaluating these policies and thinking, are we getting what we want or what we thought we were getting from these policies? And we see that even if Sweden has an equal to the OECD average of parental leave, what we spend is much higher here in Sweden because the replacement rates are so much higher. So let's see. What are the hypotheses? What do we think about how these policies might affect gender equality in the labor market? So let's just first think about it from a theoretical perspective. So almost all women would surely take some leave after childbirth. So there would be some weeks or months or whatever related to childbirth and in the period just after. So it seems unreasonable that a very short leave with the right to returning to your own work should have a negative effect on gender equality. If anything, it should have a positive effect by ensuring women that they have the right to return to the same employer and that they have no insecurities about having kids in that aspect. But then we're more worried about the longer periods of leave. So if you have longer periods of leave, that could mean two things. So first of all, it makes women stay longer at home, that's for sure. And then what are the long-run effects? So there could be one effect on the couple itself. Maybe she starts specializing more in working at home. When she's at home, the father has already invested in his career, is on the pathway to something, and she stays at home in the long run also because increased specialization in the short run makes it more attractive for the couple to have that specialization in the long run as well, as long as she is more productive at home and he's more productive in the labor market. Or it could also be related to norms. So if you stay at home, this could change the norms and how the family thinks about who should take care of the children. And one thing that is often forgotten in this debate is that these long parental leaves also give some sorts of incentives to the employers. So if you have very long leaves and the employers know that women will be on very long leaves when they have kids, they might not want to hire women. And they might not want to hire women for key positions where a long leave is more harmful to the employer. So Katrine was presenting a Nordic report yesterday, and there was one politician who said she personally knows someone working as a hiring agent, and if he gets an application from a woman that's 28 or 29 in a relationship without kids, they go right in the bin. They don't want to hire someone. I see someone is shaking their head. Of course, this is an anecdote, so it's not research. But at the same time, it's a clear, you can't argue with the economic reasoning behind this. And then that could be the case or not in reality. And it's very hard to test, actually, in empirically. And then, of course, if you introduce paternity leave quotas, that should reduce disincentive to hiring women of fertile age. So if you have the exact same amount of maternity leave and paternity leave quotas, there should be no disincentives to her hiring women of fertile age. And what are the findings? Of course, theoretical predictions are important, but the empirical findings are always more important. And most studies find that if you give women access to parental leave with job security, that increases job stability and therefore also increases female employment in the long run. So having some sort of form of parental leave with the right to return to your own employer seems to be a good policy in terms of creating more gender equality in the labor market. And longer periods, somewhat surprisingly, the Nordic studies cannot find any negative effect of increasing parental leave. So most of these studies are from Norway, and the length of parental leave has been gradually increased through the 70s, 80s, and 90s. And there has been no measurable effect on gender equality. So even if it makes women stay longer at home in the short run, there seems to be no effects on gender equality in the long run. But these studies have only looked up at maternity leave for 52 weeks, which means that the Swedish parental leave, which is longer, has not been studied, how that long a parental leave would affect gender equality. And of course, when we find no effect of maternity leave quotas or maternity leave, maybe it's not so surprising that the studies done in Sweden and in Norway have not found any effect of having a paternity leave quota.
So paternity leave quotas make fathers stay at home, but only in the short run. So they stay at home for those weeks, but there's no evidence that women who have a husband who takes paternity leave will have a better career, earn more, be more employed in the long run. There's one Norwegian study that finds a negative effect on husbands' or men's earnings in the long run, a very small effect on men's earnings. And they speculate that this might be because men are taking more part in the upbringing of kids, which would be part of what the policy was meant to do. But that's a very unclear result, and two of the other studies don't find that result, the two other studies. The clearest finding from the research literature is that cash for care benefits are really bad for gender equality in the labor market. So it's very clear that if you have a long cash for care benefit, those that take it up have not only a longer leave while they're using it, but also in the long run, even when the kid is not going to school, they're not employed or they're working part-time. So cash for care benefits has a negative effect on gender equality. And you can just see this in the data when you look at Finland, for example, where you can have cash for care up until the kid is 3 years old. And you could just see that the employment rates of women with kids below three is just way lower in Finland than all the other Nordic countries. So that's the summary of the parental leave findings and the cash for care findings, also with the paternity leave quota. So let's talk about what are the findings on subsidized childcare, which in theory should increase gender equality in the labor market. Here also, there are a lot of similarities between the Nordic countries. All of us subsidize childcare. All of us have higher than average share of children attending childcare. But there's also some differences. As we see, Finland has the long cash for care policy, so a very low share of kids below the age of three are actually attending childcare. And we see that Sweden is second because of the long parental leave. Then Sweden has the second lowest share of kids attending childcare from one to two. And we also see that not all countries, the most of Nordic countries don't send their less than 1 year olds to childcare. But in Denmark, actually quite a substantial, one fifth of all kids below the age of one are attending childcare in Denmark. So that's I think that's an important thing when we talk about policy debates, when we say that earlier access to childcare could be good for gender equality. A lot of people would say maybe it's bad for kids, but at least they do in Denmark, so it's not sure that all the Danish kids are going through hell. So, because we have subsidized childcare, we also spend the most on childcare. A bit surprising first to note that Finland is so high when they have lower rates of children attending childcare, but that is because the cash for care program is accounted for in these expenses. So Norway to Finland, much higher share or a much larger per child spending on childcare. So together we're spending the most on both parental leave and childcare. That is a common denominator of the Nordic policies. And the hypothesis of thinking about how should childcare affect gender equality is quite easy, actually. So if you make access to cheap childcare more available, it should free up women's time to work in the labor market. That seems like a natural hypothesis to have. But it could also be that it could affect the long run. So not just in the short run by making kids working, mothers working more when their kids are attending childcare, but also in the long run because they're working more, they have a bigger attachment to their careers, they're also being specialized, have invested a lot of time, effort and money in their career, which makes it more likely that they might want to work more also when their kids grow up and become older. And what do we see? We see that it actually depends a lot on the institutional circumstances. So there's one often cited study from Norway which investigates the first expansion of childcare in Norway in the 1970s and looks at, did this expansion of childcare in the 1970s increase maternal employment? And they find no. There are no effects of increasing childcare places on increasing maternal employment in Norway in the 1970s. And the reason is because there was already in place a large
network of informal childcare. So in the 1970s, a lot more of the grandmothers were not working. A lot more of them had younger siblings or whatever that actually took care of the kids. So you could find no effect of expanding subsidized childcare in that environment. And then that has changed to today's environment. So there's a new study from Norway. I'm not aware of any Swedish studies on the effect of childcare on maternal employment, which looks at what happened when you increased access to childcare in the 2000s in a totally different institutional environment where informal childcare is not available at the same rate. And they find a very positive effect, actually one of the biggest positive effects I've seen of family policies on maternal employment. So for 1 to 2 year olds in Norway, there was a shortage of childcare slots, and then the government drastically increased the number of those childcare slots. And those that were awarded these childcare slots, we could see that the women returned earlier to work. So that had a short-run effect on increasing maternal employment. Then there are some studies across the Nordic countries on the price of childcare, and that varies as well. So in Norway and Sweden, there have been two reduces in the childcare price, and none of them had an effect on the use of childcare. Of course, it depends on where is the initial level. So if the initial price level is already quite low, maybe a further reduction is not the most important in terms of increasing maternal labor supply. While in Denmark, one study finds that when they increased the price of childcare, it actually reduced maternal labor supply. And here is one area in which the differences between the Nordic countries is important, because the reduction in maternal labor supply happened for the mothers of very young children. So, of course, in the other Nordic countries, those women are not in the labor market in the first place because they're using the long parental leave. Denmark is the only country that has women of very young children working in the labor market to a big extent. And that's why the Danish finding might not be relevant for the Swedish or Nordic or Norwegian experience. So let's summarize. So these are very clear-cut causal results. All these empirical effects are not just correlations. There are studies that have tried to separate out the causal effect of the family policies on gender equality in the labor market. So this is top-notch research trying to find clear-cut results. And these are the clear-cut results. We don't find any direct effect of parental leave. There is little impact of paternity leave quotas, although one Norwegian study finds that Norwegian men maybe spent more time at home with their kids in the long run. Cash for care benefits, as I said, is the clearest result. It is clearly harmful to gender equality in the labor market. And we also know that subsidized childcare can increase gender equality in the right institutional settings. And most studies from other countries than the Nordic countries that are investigating the effects of expanding childcare on maternal employment do find positive effects. So in the present setting today. And then there are some caveats or limitations to the causal studies. So causal studies are great for making clear-cut policy advice. It's like that or it's not like that. That's fine. But it's very hard to use causal studies or indeed any studies to try to investigate long-run effects. So all the results I've shown you are on the short-run direct effects, and sometimes quite long-run effects. But there could be long-run effects that are very, very hard to prove or disprove. We could argue back and forth if they are there or not, but it's almost impossible to empirically prove it or disprove it. And those long-run effects are those changes that happens to culture or norms or society as a whole. Because then you have no control group, right? In a causal setup, you need a treatment group, somebody that gets the family policy and somebody that doesn't get it, the control group. And if everything changes at the same time in society, you have no control group. So there's no way of actually isolating the causal effect. These potential long-run effects could be very important, but we don't know very much about them. Although what I would say also related to the Swedish situation where you have the longest parental leave in the world, a lot of those that are working on this do seem to think
and show or prove suggestive evidence that this should be detrimental to gender equality in the labor market. So that was the answer to the first question, what we know for sure, and the limitations to what we know for sure. And now we're going to see what are the remaining gender gaps in the labor market. So if we want to make a new family policy to increase gender equality in the labor market, we should first know, where do we stand today? What are we doing well? What are we doing not so well? And then we will speculate based on cross-country studies on what might be policies that could increase the gender equality in the labor market further. So the Nordic countries, as we all know, are known for being very gender equal in the labor market. And we have very high employment rates of women. But there are also some areas in which the Nordic countries have not gone so far in terms of increasing gender equality. And that's often related to time use. So a lot of Norwegian and Swedish women are working, but a lot of them are working part-time. And if you survey them, they actually respond that they are working part-time even though they don't want to work part-time. And this share is much higher for women with children than women without children. We also know that Nordic women work less overtime, fewer evenings, and so forth than a lot of their other counterparts in other countries. And if you rank gender equality at the top of the labor market in terms of senior positions and managers, which is also a very important area, we do want to have the full perspective of the society being heard in key positions in terms of leaders, the Nordic countries don't do that well. So Sweden is doing best, at least. Norway is doing in the middle, and Denmark is doing quite bad. So this is the World Economic Forum ranking all countries in the world based on gender equality in top managerial positions. So we're used to being top on the employment rankings, but when it comes to the top of the labor market, that doesn't seem to be the case. And why is that? So that's actually very hard to answer as well. So these results are also less clear-cut than the causal studies I showed you before. But many people are hypothesizing that the long parental leaves is creating a glass ceiling. So it's making a lot of women entering the labor market because they have good options of staying at home when they have kids. But it's hindering them in climbing the career ladder because of they specialize more at home, and also because it gives disincentives to employers to hire women. So that's one of the most common hypotheses when people are discussing, so why are the Nordic countries doing well in terms of employment rates, but not so well in terms of getting more female leaders and managers? So that's the most common hypothesis, that the long parental leaves is creating a glass ceiling. And as I said briefly before, this seems to be related to when you work. We see that women are working more part-time. They're often working more, less overtime, less long hours, fewer evenings. And a lot of the Nordic family policies, the childcare policies, are directed towards normal working hours. So 8 to 16. So a lot of women are working outside those working hours. They're working in shifts in a lot of occupations. And also, a lot of the top managerial professions, you need to travel, you need to work overtime. And the regular childcare that we provide in the Nordic countries are not so easily available at those hours of the day. And Nordic women do have the longest career interruptions of all women in the OECD countries. And also, so one of my studies from my dissertation, I looked at whether or not grandparents could boost maternal employment rates. And I find that if the grandmother retires, you can actually see that their daughters are working more full-time than part-time. And that's related to the grandmothers providing a form of childcare. And if in Norway, where the take-up rates of kindergarten is 95%, grandmothers still have an important role in terms of
providing childcare, that must be because it's provided at irregular hours. It must be that they're picking them up from school or picking them up at kindergarten if the child is sick or something like that. So it has to be something related to childcare at irregular hours, which makes us conclude with five different policy suggestions, two of them based on the clear-cut causal evidence, and three of them are more speculations from our side when we look at the problems and the remaining gender gap. What do we feel, based on suggestive evidence and the correlational research, could be policies that could increase gender equality in the labour market? So the first, of course, the cash for care should be dropped, which is clear cut from the findings that we go through, which I understand that Sweden has already made a move to abolish. And also, there's a problem in many of the Nordic countries in the period between you leave parental leave and your kid gets a slot in childcare. So there should be an opportunity for increasing maternal employment in the short run if you can increase access to subsidized childcare immediately after the parental leave expires. And then how could we decrease the gender gaps at the top? So we have three suggestions. The first is that we might think that it's the parental leave is so long, we might want some women to return to work earlier. So could it be possible for women to trade some of the shared parental leave, not the quoted parental leave, so that they could trade it for an earlier access to a daycare slot? You could subsidize access to childcare at irregular hours, which I understand that some Swedish municipalities have done, which is very interesting, and they should evaluate that. And you could do like Sweden has done with the RUT-fradrag, subsidizing the use of other terms of domestic services that we know mainly fall on women. So a lot of these suggestions Sweden has come a long way in doing. So I think the main suggestion that is a new policy suggestion is number three, which is being able to trade some of the föräldraledighet mot an earlier access to childcare. So you could have a 3-month maternity leave quota, a 3-month paternity leave quota. You could have 6 months that they could share in each way they want, and you could have 6 months that they could trade 6 months or 4 months or whatever for an earlier daycare slot at childcare. Which doesn't mean that all kids would have to go to childcare, but it would actually bring the Swedish system much closer to the other Nordic countries which only have 12 months of parental leave. So, thank you very much for listening. Stort tack. Du kan vara kvar på scenen. Kom båda två upp på scenen för att ställa några korta frågor till er innan vi går vidare i programmet. Det var väldigt intressant detta. Stort tack båda. Jag vill bara höra med er. Vi ska återkomma till den sista bilden som ni slutade med här. Mm. Men med detta sagt, vad ni har sagt om glastak, som att långa föräldraledighet skapar glastak på arbetsmarknaden och så vidare. Hur viktigt tror ni att det är att man kortar föräldraledigheten? Jag tror det kan vara viktigt. Det verkar i alla fall som en av de tingen vi vet mest om att det kunde vara viktigt. Så det är väldigt vanskligt att spekulera, men i alla fall det är det vi vet mest om allerede. Jag vet inte vilka andra typer ting som det är mer klar. Vi har mer klara bevis på att det ville kunna förhindra glastak. Mm. Vi vet att cash for care för exempel har varit negativt i Norge, och det är från 1 till 1,5 år. Så det är akkurat den perioden där det har längre födelsepermission här i Sverige. En fråga som också måste ställa är detta att man inte kan se några tydliga liksom, konsekvenser för jämställdheten i takt med att man får fler pappamånader. I Sverige är detta aktuellt eftersom 1 januari fick vi en tredje pappamånad. Kan detta verkligen stämma, undrar jag? Mm. Det är både studier från Sverige, Island och Norge som visar detta, så det ser det så här lite sånt. Men det har bidrat till är ju att pappa bidrar mer på hemmabanan, och det är en slags likställningseffekt det och. Så vi det finns andra effekter, men inga direkta effekter på arbetslivet. Vi ser inte att kvinnor jobbar mer på grund av att fäder tar fäderkvoten. Mm. Intressant. Sista, jag tänkte vi kanske kan få upp den här bilden igen som var ert slutförslag. Sista policyförslaget om hur man skulle kunna reformera svensk föräldraledighet. Är det någon som har en synpunkt där? Ledarna, ska vi se här. Då kommer det en mikrofon. Tack så mycket. Jag heter Anna Torsi och jobbar på Ledarna. Jag är intresserad av varför ni föreslår kortare föräldraledighet.
att kunna bytas eventuellt mot förskoleplats istället för kvoterade pappa, fler kvoterade pappamånader. Och det är det för de empiriska studierna ni hänför er till. För om vi kortar föräldraledigheten utan att kvotera fler pappamånader än de tre vi har idag, då är min bedömning att vi kommer att cementera skillnaderna att pappor tar ut mindre ledighet än mammor. Vill vi ha lika uttag, ja, då måste vi gå tillbaka till 1974 då föräldraledigheten, 1974 var ju den här lagen ny. Då var föräldraledigheten sammanlagt 6 månader och dit är det nog få som vill. Så varför föreslår ni alltså kortare föräldraledighet som ett bra policyalternativ och inte fler pappamånader för att öka jämställdheten på arbetsmarknaden? Kvinnorna kommer ju börja jobba ändå om vi har fler pappamånader. Tack för det. Då får ni besvara. Och delvis på det att forskningen tydligt visar att pappamånaderna inte har den effekten som jag personligen också trodde de kom till att ha före jag gick igenom den forskningen. Men samtidigt, jag vet inte hur många månader pappor plejer att ta ut i Sverige, men alltså nu är det väl 3 månader som är kvoterad och jag tänker att man säkert tar ut ofta genom sig 3 månader i Sverige. Så denna politikförslagen ville ju inte föra att man var mindre hemma. Det ville bara föra till att kvinnor kom tidigare tillbaka i arbete än för. Så bättre med förskola än att pappan är hemma? Helt enkelt. Inte bättre men minst lika bra. I alla fall så långt ut. Motsatt bättre med förskola än att mor är ända mer hemma är det väl vi säger. För det är mor som tar dessa 6 månaderna i empiriska studier, inte far. Far tar dessa 3. Kvoterade. Mm. Ja, vi ska hinna med en kort fråga till innan vi går vidare. Ja, här borta finns det en fråga. En fråga hinner vi med innan vi går vidare. Nej, men jag är Susanna Sjöberg från utbildningsförvaltningen i Stockholms stad. Jag var faktiskt inne på samma spår där som ledaren också. Att nu har ni ju tittat på hur det ser ut när uttaget är 3 månader ungefär. Men, ja, och det är svårt att titta på en helt individualiserad föräldraförsäkring. För det har vi inte idag. Men om man hade tagit med den aspekten så kan man ju tänka sig att uttaget hade blivit... vi hade fått en annan utgång på jämställdheten på arbetsmarknaden. Men min fråga gällde faktiskt när ni tittade på de här... ni visade, nu ska vi se. Jo, har ni tittat på offentlig sektor och privat sektor för sig när man tittar på hur uttaget påverkar arbetsmarknaden? Ja, det studien vi har genomgått har slått det samman huvudsakligt. Men vi vet då att det är väldigt stora forskjeller eller skillnader mellan offentlig sektor och privat sektor. Både i att kvinnor jobbar oftare i offentlig sektor än en privat sektor som ju är en stor segregering i Norge i alla fall, är en väldigt stor forskjell. Och annars så vet vi också att för andra studier i Danmark att det att få barn är mer negativt för en karriär i privat sektor än i offentlig sektor. Så det kan i alla fall vara något att hämta där förföljligt. Och det, Sverige må gärna lage helt likt av föräldrar, av mamma och pappa kvoter. Det har varit en fantastisk ting att studera och forska på, så det det har jag men vi har ikke, sånt som vi har skönt från nordisk politik så är det väldigt vanskligt att pusha födelsepermission till att bli likt kvoterat mellan kvinnor och män. Lite för det att du kvotering i sig själv är ett virkemedel som det är vanskligt att pusha det till extremen. Men det är detta är bara någon förslag. Det är ett förslag helt klart att du kunde värdera att kvotera 8-8 och så ser vi att de må ta lika mycket. Det är möjligt. Mm. Ja, vi får anledning att återkomma till detta. Stort tack för att ni är med oss just nu. Jag tycker vi ger dem en applåd. Och därmed är det dags för Åsa Regner som är barn-, äldre- och jämställdhetsminister att kommentera denna rapport och berätta något om hur regeringen ser på saken. Tack så mycket för denna inbjudan och för föredragningen. Och god kvinnodag på alla. Nu har ni ju bjudit in jämställdhetsministern och inte socialförsäkringsministern och då får ni skylla er själva. Jag tänkte prata om det här utifrån jämställdhetspolitiken och hur jag ser att det här kommer in för att öka jämställdheten i Sverige och i förhållande till de jämställdhetspolitiska mål vi har överhuvudtaget. Men först vill jag faktiskt komma tillbaka till dagen, för det är ju ingen slump att antar jag i alla fall att vi har det här seminariet idag. Det är internationella kvinnodagen idag och för mig är det väldigt viktigt att påminna om att den nationella situationen och politiken har väldigt mycket att göra med kvinnors kamp i världen. Och fortfarande idag så är det ofta livsfarligt
väldigt slitsamt och oerhört underfinansierat att arbeta för kvinnors rättigheter. Det har det varit och är det delvis i Sverige också. Jag tycker det är viktigt att komma ihåg, därför att mycket av det arbete eller de resultat vi har idag beror på det här, slitet som andra har gjort. Och nästan alltid kvinnor. Alldeles för få män, även om de alltid har funnits. Och det tror jag är en oerhört viktig fråga i framtiden. Igår hade jag förmånen verkligen att få träffa Nadia Murad, som är en ung kvinnorättsaktivist som just nu är i Sverige. Och nu, precis när vi talar, tror jag, så är hon och utrikesministern ett seminarium. Nadia Murad blev nämligen tillfångatagen av IS och utsatt för de mest brutala övergrepp där. Och jag träffade henne igår och hon bad mig att, eftersom de här frågorna uppmärksammas nu, de borde göra det alltid, så bad hon mig berätta om det här. Berätta att du har träffat mig. Berätta framför allt att det finns tusentals kvinnor och flickor kvar. Och säg till alla du träffar att de måste göra vad de kan för att uppmärksamma det här. Så därför gör jag det nu. Jag ska också på söndag åka till den så kallade kvinnokommissionen. Det är FNs årliga möte om kvinnors rättigheter. 1995 tog ju FN en plattform om kvinnors rättigheter. Ekonomisk jämställdhet ingår i de punkter som FN ropar upp varje år. Och nu har vi ett nytt sammanhang med Agenda 2030 som handlar om hållbar utveckling. Och det här är ju i högsta grad frågor som handlar om hållbarhet. Jag ska leda den svenska delegationen där med frivilliga organisationer och parlamentariker, och det ser jag fram emot. Och där träffas också kvinnorörelsen i världen. Man kan väl säga också, på ett globalt plan så har ju den ekonomiska jämställdheten inte alls gått framåt lika fort som vi hade önskat, men den har åtminstone inte mött lika mycket motstånd som frågor om kvinnors rätt till sin kropp, till sin kroppsliga integritet, till sin sexualitet. Jag tänker också att en fråga som redan kom upp här i frågorna är egentligen mäns roll, förstod jag det som att Anna Toshi frågade om en del. Och jag ser, som jag sa, män och pojkars involvering i jämställdhetsarbetet på alla plan. I omsorg, i obetalt arbete, i betalt arbete. När jag höll på mer med arbetsmarknadsfrågor än vad jag gör nu, så tittar jag på Anita Nyberg här. Jag minns att jag då intensivt letade efter studier om varför män envisas med att förvärvsarbeta. Det är faktiskt ett under. Varför förvärvsarbetar män? Ja, det kanske är nästa studie. Därför att det är ju ganska obegripligt på många sätt. Jag tänkte genast där, du sa flera gånger här att män har ju kanske investerat så mycket i sin karriär och gått in för den så mycket. Och åtminstone i Sverige så är det ju så att kvinnor utgör 2/3 av dem som går ut med akademisk examen. Och de utgör tyvärr inte 2/3 av chefer i Sverige, men åtminstone 1/3 av cheferna i Sverige. Och för mig är det ganska stora investeringar. Så det argumentet skulle jag gärna... Det är den första frågan kanske till er. Vad menar du med det och varför skulle det skilja sig åt? Det kände inte igen det riktigt. Samtidigt är det så i Sverige, och de här frågorna som ni diskuterar måste vi också prata om utifrån perspektiv när det handlar om kvinnor som har väldigt låga inkomster. Jag är ju också äldre minister, förutom att jag är jämställdhetsminister, och tyvärr, höll jag på att säga, så passar det här väldigt bra ihop. Därför att om man inte har blivit feminist tidigare så kan man verkligen bli det när man blir pensionär. Därför att det finns så mycket orättvisor och skillnader mellan kvinnors och mäns villkor. Men också i äldreomsorgen till exempel, som är en av Sveriges största arbetsmarknader, eller i... andra sektorer också i privata sektorn. I Sverige är det ju så att nästan lika många kvinnor jobbar i privat sektor som i offentlig sektor. Inte riktigt, men nästan. Vi glömmer ofta bort det, men så är det faktiskt. Och överlag, där kvinnor är i majoritet, är ju lönerna lägre. Och en del kvinnor i Sverige idag tjänar faktiskt så lite så att man nästan kan säga att man inte kan leva på sin lön även om man jobbar heltid. Och alla de här frågorna om vad man mer skulle ha råd med, så att säga, än den barnomsorgen
omsorg som samhället erbjuder är helt enkelt en fråga man måste se i det ljuset. Men man måste också se hur beter sig männen då när kvinnorna kämpar med alla de här frågorna. Så som jag och regeringen ser jämställdheten, för det första så ser vi verkligen att det privata är politiskt, apropå Åsas inledning här. Och att jämställdhet är förstås en fråga om rättigheter, men det är också en fråga om att utveckla ett samhälle i grunden. Och så tycker jag att Sverige har byggt upp sin samhällsmodell och sett på jämställdhetsfrågorna utan att det är ett paradis, apropå min tidigare kommentar om löneläget. Men i och med att kvinnor och män har behövts i arbetskraften och också har ansetts ska delta i arbetskraften, så har man skapat de här systemen runt omkring barnomsorg, äldreomsorg, socialförsäkringar, så att man kan förvärvsarbeta, därmed igen betala skatt, ibland skapa sysselsättning i och med detta och så vidare och så vidare, som är en modell som ändå har varit med och bidragit till de relativt höga nivåer av jämställdhet som vi har, även om vi inte lever i ett paradis. Och den modellen har fungerat bra och fungerar bra, men vi måste bli otroligt mycket bättre på att skapa lika villkor för kvinnor och män, och just att använda dem, till exempel kvinnors högre utbildning och resurser. Sen vill jag också nämna i sammanhanget att det här handlar ju också om, jag tror att du sa att födelsetal har varit ett mål. Men man kan också, ett feministiskt språk skulle jag vilja säga, att det som man kan i de nordiska länderna och med den svenska abortlagstiftningen och olika rättigheter som är sexuella och reproduktiva, så kan man få så många barn man vill, när man vill, med den eller dem man vill, i så stor utsträckning som möjligt. Och det har ju visat sig då att det har lett till relativt höga födelsetal. Jag vet att ni vet det här, men jag tycker att för mig är det väldigt viktigt att ha allt det här i samma sammanhang, därför att det verkligen hänger ihop. Ja, vad gör vi då? Jag tänker också, ett resonemang handlar ju om det här med att kvinnor ses som en risk, som ni har som någon utgångspunkt här, och att det fortsatt är så. Och jag tänker att det vi behöver göra är att se män som en risk. När det gäller att vara i fertil ålder, så är ju män det ganska länge, kan man ju säga, typ hela livet, till skillnad från kvinnor. Och det vi behöver göra är väl att på riktigt inte bara tänka på vilken annan kvinna kan den här kvinnan lämna över omsorgen till, utan hur kan pappor på riktigt vara föräldrar på samma sätt som mammorna? Och det tycker jag är också ett väldigt starkt barnperspektiv som jag tycker är viktigt att ha. Jag är också barnminister. Folk brukar ibland klaga på att jag har många delar av min portfölj. Jag tycker det är toppen, för man ser verkligen helheter. Och barn har rätt till sina föräldrar, och det är också ett perspektiv som jag tycker att man måste ha med här. Ja, vad gör regeringen då för att avsluta? Ni känner till det, många av er som är här. Ja, vi har avskaffat vårdnadsbidraget. Det är faktiskt ett idiotiskt system att betala vuxna för att hålla sig borta från arbetskraften när de är i en ålder där man har som mest kanske att ge en ny utbildning och så vidare. Dessutom har vi utvärderat den flera gånger, eller vi och vi, men den har utvärderats, och den har verkligen haft till effekt att kvinnor har låst in, särskilt de som mest skulle behöva förankring på arbetsmarknaden. Vi har vikt ytterligare månad i föräldraförsäkringen, det vet ni. Vi ser också över föräldraförsäkringen för att modernisera den på olika sätt. Och det finns ju också olika förslag om det. På mina områden har vi stärkt bemanning i äldreomsorgen, till exempel, för att ett steg för att öka attraktiviteten i den sortens jobb och bidra till rimliga villkor, även om det är arbetsmarknadens parter som måste förhandla. Men en intressant annan sak som sker just nu, tycker jag, det är frågan om socialtjänsten som jag har ansvar för, som borde vara så här mycket i fokus som den är nu. Där har vi förstärkt också med bemanning i socialtjänsten för att skapa bättre villkor och på det sättet också belysa, lyfta fram delar av arbetsmarknaden där kvinnor finns. Och jag
tänker mig då att det förhoppningsvis blir en bra cirkel så att man också kan förhandla hemma i olika, på olika sätt när det gäller det. Tack! Stort tack! Ska jag vara kvar? Du kan stå kvar en stund, Åsa. Varsågod. Du kan flytta över dit om du vill, nästa bord. Jag ska stå där sen. Ja, tack så mycket, Åsa. Du är ju faktiskt, vi ska ju också poängtera att du är jämställdhetsminister i Sveriges första uttalade feministiska regering. Det är ju faktiskt väl värt att nämna en dag som denna. Som du sa så står ju föräldraförsäkringen nu inför en bred översyn och den ansvariga ministern är ju Annika Strandhäll som är socialförsäkringsminister. Men utifrån ditt perspektiv, efter det som har gjorts nu, så att säga, ta bort vårdnadsbidraget, ytterligare en pappamånad. Vad skulle du vilja säga är det viktigaste att rätta till när det gäller just jämställdhet på arbetsmarknaden? Vad skulle du vilja se och jobba för? Ja, jag tror ju att man måste göra många saker samtidigt och det är därför vi försöker göra det. Men man ska säga, om du frågar mig vad just jag är mest bekymrad över, då får jag lov att säga att det är faktiskt villkoren i kvinnodominerade sektorer på arbetsmarknaden. När man ser äldreomsorgen till exempel, att kvinnor i min ålder har jobbat där hela sitt liv, jobbar heltid och kan faktiskt inte försörja sig. Mm. Det är inte snyggt. Vad skulle man kunna göra politiskt åt det? Ja, man kan göra olika saker runt arbetsmarknaden. Föräldraförsäkringen är ju en sån. Vi har ökat trycket på lönekartläggning. Till exempel, vad i föräldraförsäkringen skulle man kunna förändra? Ja, nu har vi ju vikt ytterligare en månad och då följer vi upp det. Vi har också en utredning runt det här för att modernisera den och för att öka både jämställdheten och trycket liksom på incitament för att förvärvsarbeta och ta hand om barn. Men det är en fråga som bekymrar mig väldigt mycket och också att även högutbildade kvinnor inte avlönas i förhållande till den utbildningsinvestering som man har gjort bara för att man är kvinna. Det är svårt att se det på något annat sätt och det bekymrar mig väldigt mycket. Vi hörde ju här när Julian presenterade rapporten att man pratar om ett glastak som man kan tänka är kopplat till den långa föräldraledigheten. Är det något som du kan dela? Den synen alltså. Ja, men det ligger i botten det traditionella sättet att se på det här. Men man kan ju också säga att ja, glasdag kanske det är, men det är väl mäns vägran att ta det här ansvaret. Det är väl det. Det synliggör jag gärna. Vi ska höra vad Fredrik Hillesson kan tänka säga om det så småningom. När det gäller dessa förslag som vi har hört, policyförslagen, är det några förslag som du har hört här idag som du tycker är särskilt intressanta och som du skulle vilja överväga? Jag tycker att olika förslag om hur man kan arbeta med föräldraförsäkringar är intressanta, men jag tycker att din fråga är relevant. Det var också direkt min fråga, varför är det bättre? Jag tycker att det är intressant att se olika förslag när det gäller det. Och som sagt, vårdnadsbidrag är inte så stor vän av det kanske jag. Och på tal om det som ledarna lyfte, målet för Socialdemokraterna är ju en helt individualiserad föräldraförsäkring. När får vi se det? Jag tycker att det är en väldigt bra idé och som sagt, nu har vi den här idén bara. Nej, men vi har den här utredningen. Det som var möjligt i Sveriges riksdag får man ju komma ihåg, det man måste lagstifta om de här sakerna. Det var att gå fram med en månad, men det är ett arbete som fortsätter och pågår. Mm. Jag ska höra om det är någon som har en fråga till Åsa Regnér direkt här innan vi släpper upp den övriga panelen. Nu ska ni inte vara blyga. Här borta på tredje bänk. Du får gärna presentera dig med namn och var du kommer ifrån. Jag heter Inga-Lisa Sangregorio och jag är frilansjournalist och gammal grupp 8, kvinnokämpar. Välkommen. I hela mitt liv. Det är inte direkt en fråga, men jag tänkte lite grann försvara trots allt den svenska modellen. För ni visar de här siffrorna från, om det var OECD eller vad det var, som visar att trots att svenska kvinnor förvärvsarbetar så mycket så har vi svårt att krossa det här glastaket. Och jag har själv bott utomlands i ganska många år i länder där man faktiskt kan hitta fler kvinnliga chefer. Men det beror ju i väldigt stor utsträckning på att det är större ojämlikhet i de länderna. Och det har alltså varit billigare att hitta andra kvinnor som tar hand om det här arbetet. Och jag vill inte påstå att detta har lett till att situationen för kvinnor i allmänhet har blivit bättre i de länderna. Jag la ut på Facebook i morse en av mina favoritaforismer och den lyder så här. Den ökande ojämlikheten har blivit lättare att tolerera sedan den börjat delas lika mellan könen och har döpts om till jämställdhet. Mm-hmm.
Ja, tack ska du ha för det inlägget. Ja, vad kan man säga om det? Finns det en konflikt där mellan jämställdhet när det gäller höga positioner och en jämlikhet mellan alla? Men jag tänkte också på de här siffrorna. Jag tycker förstås att det är beklagligt att de nordiska länderna ligger så långt ner. Igår var jag i ett sammanhang där vi pratade om kvinnors representation i bolagsstyrelser. Där är man ju inte framme, som ni vet, men jag tycker att debatten har gått från 10 år sedan, så var det så att kvinnor var i största allmänhet otillräckliga, och medan de jobbade på att bli mer tillräckliga så kunde männen bestämma. Nu tycker jag att man har kommit fram till en diskussion som handlar mer om att männen nog ändå kan se att de kanske har en del av makten för att de är män. Man ska ändå inte göra allt för mycket, men man har åtminstone ändrat det sättet att diskutera. Så det tror jag är bra. Vi har ju sagt att vi vill lagstifta, om det inte är 40% kvinnor i år, så vill vi lagstifta nästa år. Men jag tänkte också på det här med könsuppdelning på arbetsmarknaden. Det är ju också i många länder, tippar jag, som man jämför med, så är ju kvinnors arbetskraftsdeltagande betydligt lägre, därför att kvinnor som äldreomsorg till exempel organiseras inte ens som betalt arbete. Alltså arbetskraften består inte ens av dem. Och det är ju också en stor skillnad. Men jag tycker inte de siffrorna är bra. Jag tycker de är oförsvarliga. Ja. Tack så mycket så länge. Då tycker jag att vi tar och gör dig sällskap av flera deltagare på scenen. Varsågoda, ni får komma upp igen. Julian och Katrine som är nationalekonom vid Universitetet i Bergen. Också Fredrik Hillelsson, vd på Novare Human Capital, och Sineva Ribeiro, ordförande vårdförbundet. Jag tycker vi ger dem en stor applåd. Vi jobbar så här att vi applåderar innan de kommer upp. Då får vi ge dem en ännu större applåd efteråt. Ja, varmt välkomna upp på scenen. Tack. Till er då, Fredrik och Sineva, ni har inte varit uppe tidigare, så jag tänkte ge er ordet direkt. Jag skulle vilja be er först, ni var ju båda medlemmar i den delegation för jämställdhet i arbetslivet, alltså ja-delegationen, som lämnade sitt betänkande förra sommaren. Och det är ganska mycket som ni kom fram till som stämmer överens med det som vi har hört tidigare idag. Kan ni berätta? Du börjar. Nej, vi har med oss 5 kollegor här också. Börjar du? Nej, börjar du. Du satt längre med mig, så gör du det. Nu får ni inte vara blyga. Sineva kanske för dagen ska inleda ändå. Då gör jag det. Mm. Ja. Nej, men alltså, det är ju så att mycket av det som syns, som också rapporten visar, visar ju även ja-delegationens rapport. Alltså det här att vi börjar redan på en lägre lön från början. Den blir sämre under föräldraledigheten för att den är lång. Du får inte samma möjlighet till en karriär och absolut inte får samma möjlighet till höga positioner. Mm. Så att det visar exakt samma sak. Förslaget från oss var ju delad. Att dela den helt och hållet. Och ibland kan jag fundera på, vi är... Det vill säga kvotera föräldraförsäkringen rakt av mellan föräldrarna. I Sverige är vi lite rädda för det. Vi tar ett steg i taget. Ibland är det bättre att kapa på en gång. Mm. Och så får man effekterna av det. Det ni visade som jag tycker var spännande, det du sa i alla fall, vad jag förstod. Det var ju att män som är hemma väldigt mycket också förlorar på det. Och då tänker jag så här, är det som kommer att synas som vi delar? Att de männen som då är hemma 8 månader, de förlorar också på det. Ja, men det är spännande om det skulle vara så. Att även deras karriär och lön går ner. Det hade varit lite spännande att få pröva det, kan jag tänka. För någonstans är det så att vi börjar redan från en start som faktiskt är lägre i Sverige. Oavsett utbildning, oavsett vilken karriär vi gör från början. Åsa Regner, du kanske kan svara direkt. Varför inte bara slå till och dela rakt av när man ändå är på gång? Jag tyckte jag svarade på det nyss. Och det är mitt svar, att det finns en politisk verklighet där man måste ha stöd för lagstiftning i en demokrati. Och därför så kan vi gå fram med ytterligare en månad nu, och vi jobbar på frågan. Men jag håller, logiken är tydlig. Fredrik, när vi hade kontakt tidigare så sa ju du att det är en fullständigt nödvändighet att man kvoterar. Går det att komma runt det på något annat sätt? Nej, alltså den här ja-delegationen, det är Anna Hedborg var ordförande och Mikael Sjöberg var första ordförande, men sen blev chef för Arbetsförmedlingen, och Anki och Lena och Charlotta och jag och Peter Munkar och Rosensköld och du då. Vi var en spretigt gäng. Det var LO-chefen, det var en direktör från Svensk Näringsliv, det var några gubbar som jag från näringslivet och facken och liknande. Och det intressanta var att vi olika åsikter, otroligt olika åsikter, men vi landade ändå i att vill vi verkligen ha förändra det här landet,
då måste vi dela föräldraförsäkringen rakt av. 50-50. Sen vet jag att de flesta av kvinnorna här tycker det är helt fel. Vi har haft den här möjligheten sedan 74 att dela. Men det är först när politikerna visade modet och började tvinga oss att ha pappamånader som det händer någonting. Så med all respekt för oss som familj, jag är själv fembarnspappa. Jag var inte ledig en enda dag med min första fyra. Sen gifte jag om mig och så var jag... Nej, skämt åsido. Men jag menar, alltså, vi måste, politikerna måste visa modet att våga göra det här. För vi föräldrar, eller familjer, kommer inte ha det modet. Tänk om vi skulle göra, tänk om vi skulle göra en liten enkät här i salen innan vi går vidare. Hur många tycker vi ska kvotera rakt av? Upp med handen. Ja, men herregud. Det är jättemånga. Nästan alla. Vi får hoppas på att när det är nästa val att det är majoritet som tycker det. För då kan vi kanske få igenom det här. Katja, en liten kommentar på det i förhåll till forskningen. Och, det är, och jag tror vi har gjort lite fel i Norge. Det är att vi har ökt lite pappakvoten. Vi har hela tiden bara ökt den. Vi har aldrig tagit av fälleskvoten eller mammakvoten. Och då ökar vi bara permissionen. Utan att det får någon särskilda effekter. Kvinnor jobbar lika lite, men kanske då blir lite mer likställda. Men det är därför vi inte ser dessa effekterna på arbetsmarknaden. Du måste börja då att ta av kvinnan, på måte kvinnans permission. Och det är det som är kontroversiellt och vanskligt politiskt, tror jag. Mm. Åsa, vill du kommentera? Ta du först. Mm. Nej, det var lite för att följa upp på det. Att det är ingenting som vi finner som gör att det är dumt att dela det helt av. Men det är kanske de små fedrekvoten som har kommit hit till att inte ha den effekt man trodde målt. För du sa att måtte, vi fokuserade väldigt på att kvinnor måtte ändra sig och män måtte inte ändra sig. Men vi har egentligen inte fokuserat på någonting. Vi har gått igenom den forskningen och så har vi presenterat det funnet. Vi har också på måte helt, jag går så egentligen för. Ja, absolut. Delkvoten, det är min personliga politiska... Nej, men jag frågade dig om din slutsats att män har investerat så mycket i sin karriär och därför kanske de inte ville vara föräldralediga. Och det var det jag ifrågasätter. Nu har du snackat om det med utdannelse som har att kvinnor... Nej, du sa två gånger, tror jag, att män har förmodligen investerat så mycket i sin karriär och därför kanske de känner ett motstånd. Ja, är det någon här som kände att jag hade inte investerat någonting? Det var jättelätt. Nej, jag tror absolut att det är sån, ja. Ja, och pappapermen kan kanske ändra det. Nu är det de långsiktiga effekterna som man inte kan finna ut av, men på de små en månad extra pappaperm, där finner alltså forskningen inte att det gjort det. Jag kan ju höra med dig, Fredrik. Du skakar på huvudet här borta väldigt kraftigt när forskarna sa att det finns att långa föräldraligheten, att arbetsgivarna tänker inte alls så där. Så uppfattar jag din... Med all respekt, för jag tycker det ni har gjort är en bra forskning. Jag tycker ni är lite lama i era slutsatser. Det där kommer du få ta och utveckla senare. Det är så här att jag själv intervjuar ungefär 700-800 människor i det här landet varje år. Jag är med och tillsätter liksom ganska många styrelseproffs, vd:ar i vårt land. Och det här, jag har aldrig ställt en fråga till en man eller kvinna om man är 28 år eller 30 år eller 33 och när ska du skaffa barn. Det gör vi inte idag. Det gjorde vi kanske för 10, 15, 20 år sedan. Vill man göra det? Nej, men det är en självklarhet att man vet om det är ett par att de förhoppningsvis vill ha barn. Så att jag tror liksom att det som var läskigt med vår delegationsarbete, det var att vi förstod redan att ingångslönerna mellan män och kvinnor skiljer sig åt i vissa yrken. Det trodde inte jag var sant. Det var en chock. Men vad jag tror vad som händer är att fram till dess, om man börjar på Deloitte som revisor, säger vi, eller management consult, så tror jag att de har precis samma löner. Problemet är lite grann den dagen då man eller kvinna, för det första, så fort en kvinna ska berätta att de väntar barn så har de ju djup ångest. Mm. Mitt enda råd när en kvinna eller man berättar att de väntar barn, säg grattis. Det är det bästa råd. Grattis att ni väntar barn. Men det är inte issue. Jag tror vad som händer den dagen en kvinna väntar barn, då tror jag att många av oss män och kanske en och annan kvinna omedvetet börjar välja bort henne från karriären. För vi tror att hon inte längre vill göra karriär. Så det är mycket sådana här subtila saker som vi måste jobba med. Ja, kvinnor när jag jobbar på Investor så ville komma tillbaka efter 6 månader. Då sa jag bara, men skyll på oss på Investor. Mm. För att normen är att en kvinna ska vara hemma ganska länge. Attityden i samhället är att du kan inte gå tillbaka tidigt som kvinna. Det är ett stort isberg liksom där. Mm. Sineva, du har, när vi hade kontakt tidigare så sa du att det är ju att vi alla har ett individuellt ansvar, att det är mycket för att ändra värderingarna. Vem går först där, så att säga?
Alltså, det är ju oftast vi kvinnor som går först. Men jag tänker ibland när jag diskuterar i grupperingar där vi sitter både män och kvinnor, även kvinnor i höga positioner, så ja, men det där är ingen fråga för vårt förbund eller det är ingen fråga för våra organisationer. Så det är en fråga för allas organisationer. Någonstans är det så att 50% av befolkningen i Sverige idag får sämre för att de är födda i ett kön. Och det är jätteknepigt att vi överhuvudtaget accepterar det. Vi borde vara jättearga, var verkligen ute där och kämpa för det här. För någonstans är det fel. Och det i sig gör att man kan bli riktigt förbannad över att även se siffran redan innan. Alltså i arbetslivets början att den är sämre. Det var väl det som chockade oss mest när vi började titta på det. Ja, redan där skiljer det. Även om utbildningsmässigt inte skiljer, även om ansvaret i det man gör inte skiljer sig, så skiljer sig lönen. Och vi slutade med kvinnolönen 1960 i Sverige. Nej, säger jag. Vi har dem kvar. Tyvärr så har vi dem kvar. Sen är det också så här, jag menar, männen lämnar på dagis, kvinnorna hämtar på dagis. Yes. Jag brukar alltid när jag intervjuar någon, lever du ett jämställt förhållande? Ganska många av de här kvinnorna som är framgångsrika är med min man 60-70% av ansvaret. Bra, säger jag. Då har hon ju förutsättningarna. Mm. Men det som är mest pinsamt, det gör mig ett exempel, är att om jag intervjuar en hög direktör till en CFO-befattning i Sverige och så säger jag, nej, men den här mannen, han är 45 år gammal, han är skild sedan 2 år tillbaka, varannan vecka han ansvar för sina 3 barn. Då säger vdn, ja, men det är inga problem, det är lugnt, att det är självklart att han ska ta ansvar för sina barn varannan vecka. Men om jag säger till samma vd, jo, den här mannen, han lever ett jämställt förhållande, så varannan vecka så tar han större ansvar för sina barn. Då tittar vdn på mig och säger, men det går ju inte. Det är, tycker jag, lite grann pudens kärna i den här frågan. Precis, hur många som säger. Sen Eva ska få kommentera. Jag skulle också vilja säga precis det som Åsa säger. Att det som vi också ser när vi tittar, ser du att villkoren är så olika. Alltså det skiljer i villkorsfrågor när du jobbar dag, kväll, natt inom industrin kontra välfärd. Alltså du jobbar lägre och får en återhämtning på ett helt annat sätt om du är man i industrin än om du är kvinna i välfärden. Det ser vi jättetydligt. Och det kan också förvåna mig. Vad är det som gör att vi förväntas både vara hemma och sköta barnen men också jobba mer när vi ska jobba och dessutom inte ha barnomsorg för det? Vi har väldigt många ensamstående idag som jobbar, har en anställning på dag, kväll, natt. Du har ingen annan att lämna barnet till. Mm. Finns inte på jorden liksom. Innan Åsa kommer in och kommenterar så vill jag släppa in forskarna. Ni lyfter ju fram det här med barnomsorg på andra tider än på dagtid helt enkelt. Hur viktigt är det? Kan man tänka sig att det är, hur avgörande verktyg är det i jämställdhetsarbetet? Det jag tror det kan vara väldigt viktigt. Det är dessvärre lite studie på det, för i hvert fall i nordiska land så är det inte tillgängligt omtrent i det hela. Och det tror jag lite för det prises ut av marknaden. Det kan vara en efterfrågan efter det, men så är det höga priser i Norden, och det är vanskligt att få tag i det. Så det kan vara väldigt viktigt, men det är fortsatt väldigt lite av det och väldigt vanskligt att. Och det finns ju utbyggt i Sverige på vissa delar ändå. Är det något som du skulle vilja se mer av? Barnomsorg som är på andra tider än ja, absolut. Det är viktigt. Och där har också mina kollegor på utbildningsdepartementet gjort vissa insatser. Men det är en fråga som vi behöver göra mer om. Absolut. Så det tänkte jag säga. Det var en slutsats som ni har som jag håller med om. Ja, jag skulle höra om det är någon i publiken som har en fråga. Finns en direkt här på andra bänk. Då ska vi se. Jag heter Susi Kvart och jag är sån här diverse arbetare med intresserade frågorna. Jag ville ta upp begreppet kvotering därför att det tycker jag används väldigt missvisande. Vi talar hela tiden om föräldraförsäkringen i kontexten kvotering. Men kvotering är ju någonting man ger någon som inte har en rätt. Och jag blir alldeles tokig. Jag menar, det handlar ju om att vi har en föräldraförsäkring som man ska dela på. Och idag är ju då förväntningarna att kvinnorna tar 80-100%. Och det är så det ser ut. Och jag tycker det är helt obegripligt. Så för mig så det enda raka om vi ska få någon förändring, det är ju att den här lagen är ju liksom helt obsolet. Man skrotar den och så börjar man från början. Det måste ju vara det enda rimliga. Men sluta för just en annan och tala om kvotering. Här har vi en lagstiftning som ger var och en rätt att vara hemma. Och det är ingenting som förmenas någon. Individuell föräldraförsäkring kan man tala om istället kanske. Kommentar. Nej, du bara håller med. Ja. Någon annan som vill kommentera? Ja. Anna? Ja, Anna Hedborg, som sagt var med också och blev förvånad
för man blir ju det när man tittar in i det riktigt ordentligt. Men en aha-upplevelse var ju, tycker jag, det faktum att det är inte nog med att vi har en ojämställd föräldraförsäkring. Vi har ju gödslat med en massa ledig tid som inte man får betalt för. Och som också gör det möjligt att vara borta och maximera. Då. Killar är specialister på att lägga en dag på fredagen och ta ut 3 dagars föräldraledighet. Men det är ju absurt. Det är alltså en feg försiktighet som vi har tillämpat sedan 70-talet. Att varje gång som vi har skapat en månad till så har vi skapat 2 månaders ledighet. Varav det mesta obetalt. Och alltså, jag är gammal, jag var med på 70-talet. Och då och hade häromdagen anledning att fundera igenom hur det var. Och det som slår när man tänker på familjepolitiken från 70-talet är vilken järvhet. Alltså på Sträng fick man att göra särbeskattning, vilket var jätteviktigt. Föräldraförsäkringen kom med världens första, varför säger vi pappamånad? Ja, föräldraförsäkring. Föräldraförsäkring som var rättvis. Och barnomsorgen byggdes ut med fart. Och alltså, sen har det som blivit fegare och fegare. Är inte det väldigt konstigt? Politiken att varje gång har blivit mer komplexet. Det tror jag inte, utan man får väl hjälpa männen lite grann genom att se till att plocka bort såna här fuskvägar. Jag tror vi ska, Åsa Regner ska få besvara det. Är det mer komplext? Är det svårare att vara så modig och drämma näven i bordet som man tydligen uppenbart gjorde på 70-talet? Jag var ju inte med då, jag var ganska liten så jag kan inte jämföra. Men däremot så håller jag ju helt med dig om att de reformer som kom då, särbeskattning, abortlagstiftningen som jag tycker är extremt viktig i sammanhanget som jag sa, och de här olika systemen, där ju de flesta är individuella så att det här är ju, skulle inte avvika från den norm vi ändå har. De banar ju väg och det är fortfarande sånt som Japan kämpar med, Tyskland kämpar med, Spanien kämpar med. Alltså det har vi sedan 40 år tillbaka. Och då gäller det att ta det steget nu. Och det är kanske individualiserad föräldraförsäkring. Jag tror att det är mer. Men det, jag håller bara med dig. Det är liksom oerhört tidigt när det gäller att se på samhället på det här sättet. Vi ska släppa in ytterligare en person från publiken. Du får gärna presentera dig. Per Kågesson, pensionerad professor i miljösystemanalys. Ligger lite här bortom detta. Men jag... Hållbar utveckling, det är viktigt. Ja, precis. Jag var nyfiken under föredraget om... Alltså det var ganska stort fokus på topppositionerna. Och då gissar jag att vi talar om någon promille av arbetskraften. Och det känns som... Från mina utgångspunkter inte som att det kanske mest relevanta måttet på jämställdhet eller på en väl fungerande arbetsmarknad. Så det är min första fråga. Den andra är... Jag tror vi tar den första frågan direkt då. Är det så att... Den andra är väldigt starkt kopplad. Ja. Om man istället för att titta på hela den populationen ser på hur det ser ut för män och kvinnor i 40-45 års åldern på positionerna lite längre ner, alltså enhetschefer, avdelningschefer, ser det lika illa ut då? För att jag tror att en hel del av detta förklaras av att både arbetsmarknad, utbildning, jämställdhet såg annorlunda ut för 30 år sedan när många av de som idag innehar de här topppositionerna var småbarnsföräldrar eller utbildade sig akademiskt. Så om ni har data på de här som är i 40-45 års åldern så skulle det vara väldigt intressant. Mm. Vad säger ni? Fokus är ju, vi bynte med att finna ut, han är gapande och antog att här är det, han är det Norden gör det dåligt och det var ett av de områdena som var det. När det gäller från lavare gradschefer så är det framdeles det faktum att i många norska land så, nordiska land så blir kvinnor sjeldnare promoterat också till sådana lavare gradställningar. Så det gäller på flera ting och det är enligt ett väldigt lite gap på toppen. Men vi identifierade det som ett gap och så är det ett politiskt fråga om liksom man önskar man att det är en regressiv politik och skulle få fördelar till det. Men visst man har lyst på fler kvinnliga chefer så är det liksom det där gap är. Och som du säger, när fler och fler kvinnor och så 2/3 av kvinnor tar utbildning så
Sant? Det blir viktigare och viktigare att få brukt den uttalningsnormen. Ja. Alltså, nu har vi det så att det är kvinnor dominerar uttalningssystemet, så börjar det också komma upp i positionen. Mm. Det ville vara dumt att subsidiera uttalning och så försvinna det ut av toppen. Vi fokuserar på det. Sineva, du representerar ju via Vårdförbundet 113 000 medlemmar, var det så? Och de flesta är ju många, det är väldigt många kvinnor, många chefer. Mm. Vad ser du? Alltså, hur ser det ut hos er? Där är ju de flesta kvinnor. Och... Alltså det vi ser är ju att chefer idag i vården, ska jag säga, i hälso- och sjukvården, oftast lönesätts utifrån ett yrke som är kvinnodominerat. Så att om du tillsätter tre direktörer i en region, vilket gjordes ganska nyligen, så den kvinnan som fick den direktörsposten fick 20 000 lägre än männen. Alltså det gör vi automatiskt. Visst är det konstigt? De har samma uppdrag, de har samma ansvar, de har samma, ändå lönesätter man dem. Och det gjordes ganska nyligen. Ändå lönesätter man henne lägre, för hon har varit sjuksköterska från början. Och då känner jag så här, okej. Okay. Vad är det vi slåss emot? Hur ska vi komma åt det? För det kan jag fundera på. Vad tänker du om det då? Alltså jag tror ju att man måste lönesätta chefer för att de är chefer. Och att de har en ledande position. Att de verkligen får det mandatet som chefskapet faktiskt innebär. Och vi ser ju att det läggs på politikerbeslut. Där jag kan tycka att det är ett chefsbeslut. Som chefer borde ha ansvar för. Vi ser också att är det någonstans man kapar så är det på första linjens chefers mandat. Alltså i en hierarkisk organisation som vården faktiskt är, så är det första linjen, alltså där man skapar värde i mötet med patienterna. De cheferna kapar man mandatet för, vilket är jätteförvånande. Mm. Så att det är det de saknar. De saknar mandat och värderingen för det jobbet de gör. Mm. Och det är utifrån att de faktiskt kommer från ett kvinnodominerat yrke. Vårdförbundet, ni har också larmat om stora problem med stress för många av era medarbetare. De här förslagen som... Vi hör det här, vissa policyförslag. Hur många av dem skulle kunna underlätta? Hur mycket av det skulle kunna underlätta för de kvinnorna, de ledarna? Alltså jag tror... Är det mindre stress helt enkelt av att ha kortare föräldraförsäkring? Jag tror lite som Åsa, man behöver göra väldigt många olika saker för att få det där att fungera. Men någonstans är det så att har du ett jobb där du hela tiden inte får göra det du egentligen är anställd för, utan istället får du sitta och ringa in personal varenda dag för att försöka täcka luckor. Det är klart att det skapar en stress som inte är att utveckla vården, vilket de borde göra. Att känna att du får göra något som egentligen din kunskap är mycket mer till och det du vet att du skulle kunna klara av men inte får. Där tror jag du skapar den psykiska stressen. Men en följdfråga då. Många har ju, alltså det privata är politiskt som vi sa. Mm. Alltså det finns också en hemmiljö, en familj, barn. Absolut. Allt att rodda med utöver jobbet så att säga. Det är klart att om du tar just det här med dagis och öppenheten och när jag har tillgång till föräldrar att komma åt och kunna lämna av mitt barn, så skapar det en stress. Det är ju så. Och vi har väldigt många ensamstående som inte har, alltså med mycket med utländsk bakgrund, som inte har familj och inte har någon social som kan ta om hand, hämta, som inte finns där. Och skapar vi inte möjlighet för dem att faktiskt finnas i arbetslivet, de går ner i tjänst. Vet du, vi vet rätt väl hur vi mår, vilket gör att sjuksköterskor framförallt, ska säga, de går ner i deltid själva. De syns inte i statistiken. 40% av intensivvårdssjuksköterskorna jobbar deltid idag. Det syns ingenstans för att man inte orkar. Så att man tar hand om sig själv. Innan man blir sjukskriven, yes, så att säga, så går man ner i tid. Fredrik? Jag tror att professorns fråga här kring de här 40-45 års åldern, för det är ju trots allt så att det är mer och mer män i den åldern som faktiskt tar ett större ansvar för sina barn och delar, och de har skilt sig, de har varannan vecka och såna här saker. Så att alltså, det vi glömmer bort här lite grann ibland när vi pratar om de här sakerna, det är att kan det vara så att många kvinnor när de föder barn, de har gjort en karriär, de säger att vänta nu, de här premisserna som männen har ställt att vi ska göra FaceTime, jobba 60 timmar i veckan, det är inte värt det. Utan jag tror ju att de vinnarna, och det ser man ju på Google och Facebook, de börjar ju prata om längre föräldraledigheter för att attrahera människor. Vinnarna, det är ju de arbetsgivarna som förstår att det här är en viktig fråga och anpassa sina förutsättningar. Man behöver inte lägga möten klockan 17.00. Det är ju så här, det är ju massa gamla normer, industrisverige-normer som ställer till det också. Det får vi inte glömma bort. En kvinna, man behöver inte som kvinna gå in och anpassa sig till en sorts manlig värld för att kunna... Nej. Lite smartare. Liksom. Många anser ju faktiskt att, herregud, det är ju bara några få år. Kan inte vi få göra som vi vill? Är det för mycket begärt, Katrine?
Da ser vi jo dessverre igjen, da kommer vi tilbake til egentlig det vi sa, at hvis de er borte nå, så blir de også borte mer senere. Da må de ta mer ansvar. Da tar de også, eller de, det kan være et valg, men da tar de også mer ansvar. De henter barna til skolen, de er med, tar mer av sykedagene, følger opp hele veien. Mm. Så det ser vi igjen hele, og det, så det, ja. De kan få velge det, men det er ikke bare de to årene, det følger hele veien, da. Det ser du i datene. Mm. Det var ju någonting vi pratade om i JA-delegationen också, det här kring vård av barn och sånt där. Varför inte säga att det där är någonting som föräldrarna eller paret ska dela på? Mm. Vad är det som säger att matematik, att det är kvinnan eller den? Just det. Mm. Ja, jag tycker att det är två dimensioner i det här. Å ena sidan så är det provocerande att kvinnor ständigt så att säga, blir reducerade till den som kan bära barnet. Men det är ju de facto så att när man ser hur utvecklingen ser ut på villkor så händer det mycket just när barn föds. Så att det hänger ju ihop. Jag tror att jag nästan börjar närma mig en slutreplik om det är okej, eller ska jag ta den sen? Vi skulle kunna ta avvakta en liten stund. Vi ska träffa in två till publikfrågor innan det är dags. Lite längre bort här, varsågod. Ja, tack så jättemycket. Kristina Ljungros heter jag och jag är ordförande för RFSU. Vi är i grunden också positiva till en individualisering, men vill också se möjligheten att kunna ge dagar till icke-vårdnadshavare. Dels förstås utifrån stjärnfamiljer, och det vet jag också ingår i utredningen. Men jag tycker inte man ska begränsa sig till det. För ett argument mot individualisering, det är ju kvinnor som lever väldigt ensamma och har det väldigt knapert. Och jag tänker att det skulle vara en god möjlighet även för dem att kunna ge dagar till en annan närstående. Och också ett sätt att vidga synen på familjen. För jag tänker att det här cementerar också att det kan bara finnas två vuxna som är nära barnet. Så det skulle också vidga den synen. Och precis som man gör med VAB idag. Jag vet också att JA-delegationen hade det här som ett förslag. Så att jag tänker att det också skulle kunna lyfta hela diskussionen från den här låsningen kring en månad hit eller dit. Bra kommentar. Och sen Eva? Jag vill bara säga att vi diskuterade det i JA-delegationen faktiskt. Och vi tror på att så som kärnfamiljen har sett ut kommer den inte att se ut i framtiden. Så att vi tror att det behöver göras någonting även kring den frågan. Mm. Så vi har diskuterat det här jättemycket. Vi närmar oss tyvärr slutet här på diskussionen. Jag ska väldigt kort bara säga, Fredrik, du har varit i Japan föreläst om svensk jämställdhet. Vad tycker du man ska ta med sig? Vad ska man inte ta med sig? Vad ska de importera och inte? Nej, men det var jättekul, för jag hade med mig en bild på Hoa Hoa Dahlgren. Från här 70-talet. Han var ju aldrig pappaledig i och för sig, men han gjorde reklam för det. Och så vände jag på bilden, för jag tänkte jag måste skaka om japanerna. Så vände jag på hans bild och så hade jag en bild på en sumobrottare med en liten bebis. This will one day happen in Japan. Och det bara stod så här. Det intressanta är att Japan är 135 miljoner människor, om 30 år så är 95 miljoner människor. Det här är en överlevnadsfråga för Japan. Premiärministern var med oss i två hela dagar. Jag träffade honom fyra gånger på möten med mindre än 10 personer. Och de lyssnade och de skrev. De vet precis vad man måste göra, för de är smarta. Problemet är bara att, precis som i Sverige, det politiska modet, eller liksom, det finns liksom inte riktigt det för att våga göra de grejerna. Vad ska de inte importera till Japan från Sverige? Nej. Ingenting? Nej. Vi har det bra. Men våra politiker på 70-talet var fantastiskt framsynta. Jag ska också ge en sista replik till forskarna innan du ska få komma in, Åsa. Vad tycker ni att Sverige nu framåt, ni har kommit in på det tidigare, men sammanfattningsvis, vad bör Sverige tänka på nu när man ska förändra sin föräldraförsäkring? Jag tänker i alla fall att såklart så må individer få välja, men det kan inte betala familjer som får tre barn och vara hemma i 4,5 år. Det är för länge. Lyssna på forskningen. Lyssna på forskningen. Åsa, därmed dags för din slutkommentar. Tack så mycket. Nej, men jag tänkte att jag tycker det är viktigt att hålla två bilder i huvudet samtidigt. Å ena sidan så har vi jämfört med andra länder, och vi har nämnt några här, kommit väldigt långt i Sverige. Det är bara så. Det är en enorm skillnad på ett land vi nyss nämnde och de flesta länder bland EUs medlemsstater faktiskt. Och dessvärre så ökar motståndet mot jämställdhetsfrågor i EU-kretsen just nu också. Men i Sverige, vi har ett parlament med nästan hälften kvinnor, även om det har sjunkit under två riksdagsval, vilket vi ska hålla ögonen på. Vi har en arbetskraft som består av nästan lika många kvinnor som män. Just nu är det utrikesfödda kvinnor vars sysselsättning ökar och arbetskraftstal ökar mest i förhållande till sig själva. Det är mycket som funkar och går framåt. Jag vill säga det, inte för att
skryta på något sätt. Men för att om det inte vore så, då vore det inte någon så stor idé att prata om det här och forska och jobba. Det lönar sig. Det tycker jag är viktigt att komma ihåg. Samtidigt har jag allt mer, och inte minst, jag återkommer till det med mitt äldre arbete, börjat, och också det som händer i socialtjänsten just nu, börjat tänka på någon rubrik som heter ojämställdhet som samhällsfara. Att man ofta låter det gå så långt där kvinnor är i majoritet när det gäller det här som Sinneva beskriver med stort ansvar, litet mandat, dåliga villkor och lite inflytande också över villkoren, arbetstid och så vidare. Så att till slut så blåser det upp mot den, om än är samhället, sjuktal som man måste hanteras, med dåligt för alla. För individerna, för samhällsekonomin, för arbetsplatserna. Man måste också kompensera med bostadstillägg när man blir äldre. Man måste kompensera med olika saker som jag tycker att det är viktigt att ha förstås. Men jag tror ni förstår vad jag menar. Att det är inte logiskt att fortsätta med den här strukturen på arbetsmarknaden. Och sen låtsas som att det inte händer. Och sen inser man att oj, vi måste kompensera. Ojämställdhet som samhällsfara ska vi avskaffa. Mm. 2017 i oktober så kommer nya föräldraförsäkringen att presenteras. Det ska bli spännande att se vad man kommer fram till. Alla ni i publiken som inte fick möjlighet att ställa er fråga, stanna kvar utanför, så tror jag panelen är kvar en stund till. Och därmed tycker jag vi tackar panelen med en varm applåd. Och Mia ska säga några avslutande. Jag vill bara lägga till också ett stort tack och säga att vi kommer att återkomma till de här viktiga frågorna vid framtida möten. Och jag tycker också att vi ska komma ihåg det som Åsa Regnér sa, att det är internationella kvinnodagen idag. Och det budskap som du hade med dig från Nadja från igår, som vi fick via dig. Så ett stort tack till våra forskare och för er sammanställning och till våra kommentatorer och alla de som också har deltagit i publiken. Som sagt, välkomna ut och fortsätt att diskutera. Stort tack!